Mitt namn är Maja Sjögren och jag är förbundsordförande för Elevernas Riksförbund. Och jag står här idag för att prata för Sveriges elever. Jag står också här idag för att ni som vuxna som sitter på makten ska förstå ert ansvar. Låt mig börja med någonting som är väldigt grundläggande. Vi är barn och unga. Oavsett vår bakgrund, var vi kommer ifrån eller var vi bor i landet, så är vi barn och unga. Barn och unga som har rätt till en trygg och säker skolgång. Barn och unga som befinner sig i Sverige som staten har lovat att skydda. Skolan har ett värdegrundsuppdrag, ett demokratiuppdrag som ska fostra demokratiska medborgare. Det paradigmskifte, ironiskt nog, som nu riskerar att ske kommer prägla hela vår framtid. Den framtid som vuxna menar på att vi som unga ska skapa av det vi lär oss i skolan står nu inför katastrofala och väldigt förödande konsekvenser. En angiverilag skulle påverka alla elever, alla barn och unga och hela den demokratiska framtiden. För i ett klassrum så finns det inte bara den eleven som blir angiven. Det finns en hel klass som ser vad som händer, som förlorar hopp och tillit till sin framtid. Låt mig ge en kort inblick i ett angiverisamhälles vardag. En årskurs 9 har undervisning om andra världskriget. Och de pratar om hur angiverilagarna funkade och ledde många människor till döden. Nästa dag så är inte klassen fulltalig. För läraren har tvingats att ange. För det är våra kompisar som skulle drabbas. Det är våra kompisar som inte hade vågat gå till skolan och slutligen hamnat i det skuggsamhälle som det pratas om. Och det är våra kompisar som hade gått till skolan med en klump i magen. Det är våra kompisar som förmodligen aldrig kommer tillbaka till skolan. När jag pratar med mina medlemmar som är högstadie- och gymnasieelever så lyfter de alltid att läraren är det viktigaste. Det är den viktigaste delen i att lära sig. För skolan är en trygg plats för många. Det är en plats där läraren måste visa tillit och tilltro till sina elever. Och eleverna i sin tur måste visa det tillbaka till läraren. Och lärarens relation till eleverna ska alltid handla om en sak. Det ska handla om lärande. Vi förväntar oss inte bara, utan kräver att skolan ska utbilda oss. Låta oss växa upp och nå vår fulla potential under trygga förhållanden. Vi kräver något så enkelt som att gå till skolan för att lära oss 5 dagar i veckan och känna oss trygga och säkra. Jag är så glad att det är så många här som står sida vid sida med oss. För vi måste verkligen enas brett i den här frågan. Det här är inte bara en lag vi pratar om. Vi pratar om samhällets grundpelare, fundamentala principer, vår demokratiska framtid som ni menar på att vi ska skapa. Och jag vill rikta mig direkt till Ulf Kristersson och hans regering. Ni måste höra oss och ni måste se oss och ni måste göra någonting. Det handlar om mänskliga rättigheter och det handlar om barns rättigheter. Stoppa angiverilagen för elevernas skull. Yeah.